I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers, day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. Hej! Välkommen! Här sitter jag och stickar på den andra ledtråden i adventsmysteriestickningen. Det är 4:e året i rad som jag håller i en adventsmysteriestickning där vi stickar en flerfärgad mössa. Och så här långt kan jag visa nu. Det kommer en ledtråd varje vecka innan jul. Lagom till jul, om man är med och stickar alla ledtrådar, så har man en fin flerfärgstickad mössa. Jag berättar mer om den här mysteriestickningen i det förra avsnittet av podden. Det är adventstid och jag tycker det är så underbart. För mig handlar adventstiden väldigt mycket om dofter för att komma in i den här härliga adventsstämningen. Och bland annat så tycker jag om att lagom till första advent stoppa in nejlikor i apelsiner, för det doftar så fantastiskt härligt. Då är det liksom redan adventskänsla här hemma. Och så brukar jag alltid plantera de första hyacinterna till första advent och nu har de börjat blomma. Här har jag en underbar hyacint och det kommer att bli fler. Jag vet inte vad du tycker är det som du känner skapar adventsstämning, men det får du gärna skriva om här under. Men för mig är det väldigt mycket dofter faktiskt. Och musik och andra saker. Men dofter som kommer från sånt man bakar och lagar, som till exempel saffransbullar och pepparkakor, glögg, nejlikor, apelsiner, hyacinter, sådana saker. Det tycker jag verkligen skapar adventsstämning. Idag tänkte jag också berätta lite om några böcker som jag tycker om och som kommer fram igen och igen den här årstiden. Runt jul och advent så tycker jag det är fint att ha vissa böcker som kommer fram varje år. Här är några som jag läste mycket med mina barn när de var små och som jag nu är så glad att få dela med andra barn som finns nära i vårt liv. Den heliga natten av Selma Lagerlöf
Jul i stallet av Astrid Lindgren. Och den här Julrosor, berättelser i adventstid. Och så en bok som vi hittade i år som är alldeles ny här hemma i vårt bibliotek. Den heter När tiden var inne, sagor vid krubban. Och den här bläddrade jag lite i innan jag köpte den. Och då såg jag att andra kapitlet till exempel heter Stjärntydarnas hus. Och här står det att följa en stjärna är riskfyllt. Liksom att stanna där man är. Och det tyckte jag var så vackert. Och jag kände att både språket och bilderna och budskapet, berättelsen i den här var så väldigt fint. Så att vi köpte med oss den hem. Och nu så samlas vi flera kvällar här innan jul i adventstid med 2 barn som vi har väldigt nära oss. Som är här ofta annars också, men lite extra ofta nu innan jul. Och de är 4 och 7 år. Och vi läser den här boken tillsammans och sjunger och äter och bakar och har det fint i adventstid. Och det känns fantastiskt härligt och en sådan rikedom att få ha barn nära i livet. Jag är väldigt tacksam för det. Jag har alltid haft barn nära mig och jag har haft 3 egna barn som nu är vuxna och alldeles fantastiska så som de är som vuxna. Men som jag sagt flera gånger förut så tycker jag själv att det gick alldeles för fort. Men jag är så tacksam att jag var medveten om det redan då så att jag verkligen tog vara på varje stund. Och idag så har jag med mig några små vänner här från den här tiden när mina barn var små. Det är Kalle-dockan och Nallen och den randiga katten. De fanns kvar här i vardagsrummet från sist Alma var här. Alma är 7 år och hon är min fina lilla vän som jag är så tacksam att ha i närheten här. Och ni ska få träffa henne idag i det här avsnittet när Alma och jag förbereder för advent och jul. Och då var Kalle och Nallen med och randiga katten också. De här påminner mig om lekfullheten och fantasin och de fina värdena i livet. Och den här dockan sydde jag till min yngsta son när han var liten. Den heter Kalle-dockan. Kalle skulle alltid få likadana kläder som Viggo fick. Så om jag stickade en tröja till Viggo så måste jag sticka en tröja till Kalle också som passade på honom. Nallen är min äldsta sons nalle. Och alla barnen hade såna här nallar. Men Arvids nalle bor här hemma hos mig fortfarande och har en stickad liten overall som jag stickade av restgarner en gång till honom. Jag tyckte det var så fint när barnen kunde komma ibland och säga, en gång kom Ella och sa, jag önskar mig en röd-vitrandig katt med blåa byxor. Och då så gick jag och kollade i tygförråden och hade ett röd- och vitrandigt tyg och lite blått. Och så sydde jag en liten randig kanin med blåa byxor. Eller inte kanin, en randig katt. Och den blev hon så glad för. Och det kändes så fint att kunna hjälpa till och leka på det sättet. Så att vi gjorde mycket sådana saker tillsammans, stickade och sydde. Jag gjorde ju saker åt dem, men de tyckte också om att sitta och sy små enkla dockkläder och lära sig sticka när de var små. Nu har jag Alma nära mig som är 7 år och hon bad mig om att få lära sig att sticka förra vintern. Så att då gjorde vi det. Jag stickade tillsammans och det gör vi fortfarande. Och nu har ni kommer att få se några inslag här när hon sitter och stickar i det här avsnittet. Och här är faktiskt hennes pågående projekt här hemma hos oss. Hon har en stickning som hon har hemma också och en som hon har här. Och det här ska bli handledsvärmare som hon har tänkt att hon vill ha. Så det är rätstickning och så tänker vi att de ska gå runt så här. Så att när vi mäter att det är lagom runt hennes handled så ska hon få maska av och sy ihop dem. Och sen har hon själv sagt att hon vill ha langettstygn i en avvikande färg här uppe och nere. Så att det kommer att bli fina handledsvärmare som hon blir stolt att få bära. Det känns väldigt roligt att få vara med och förmedla sån kunskap som man liksom bär med sig sen hela livet. Och som jag ser hennes glädje av att kunna skapa det hon vill. Det är väldigt fint. Jag har en annan bok här som jag ville berätta lite grann om också.
Den är ju på svenska. Den heter Underbara vinter av Klara Lidström. Min kära vän Klara. Hon skickade den här till mig och jag blev så glad. Den är verkligen ett kärleksbrev till vintern och adventstiden och julen. Och vi har pratat om det flera gånger, hon och jag. Vi har nog samma såna här Bullerbydrömmar om hur vi vill att julen ska vara. Och sen får man försöka anpassa det till sitt liv här och nu. Men den här boken är full av inspiration, av kloka tankar och reflektioner, av vackra bilder, recept. Det är liksom en väldigt härlig, jag skulle säga redan julklassiker som man kan ha hela livet och njuta av. Och i början av den här boken så skriver hon om nyckeln till vinterporten. På den mörkaste botten glimmar nyckeln till vinterporten. Och så skriver hon om det här med novembermörkret och hur man måste gå ner ända i det mörkaste mörkret för att där när det är som jobbigast och tuffast hitta nyckeln till vintern när minusgraderna kommer och snön börjar gnistra och man kan börja baka pepparkakor och sådana saker. Och jag kände att jag kunde relatera så till det. Jag tyckte det var så vackert beskrivet som en saga verkligen om hur man behöver mörkret för att kunna hitta till ljuset på något sätt i adventstid. Och hur jag njuter av den där tiden i november innan allt det här andra drar igång med julförberedelserna. Så det tycker jag var så vackert att läsa. Så jag började gråta när jag läste det. Jag tror att jag var lite trött och känslosam just den dagen. Men det var verkligen vackert beskrivet. Så att den här boken är jag så glad för. Och jag hoppas att många kan få njuta av allt det fina som den förmedlar. Men nu så ska du få följa med mig och Alma när vi bakar lussebullar, stickar, läser julberättelser, adventsberättelser och förbereder stallet för julkrubban inför den här tiden. Min kompis Alma är 7 år och Almas mamma har jag känt sedan hon var 3 år och jag var 15. Det är så fint att ha en 7-åring som vän och ibland har vi en sån tur att hennes skola är stängd en dag och vi får en hel dag alldeles för oss själva, jag och Alma, som för en vecka sedan. Vi stickade tillsammans, det lärde jag henne förra vintern och nu är hon verkligen en hejare på att sticka. Så var vi ute och lekte i snön och vi läste sagor och adventsberättelser. Och vi bakade lussebullar. Och så förberedde vi julkrubban. Stallet blev skurat och inoljat och oxen och åsnan fick flytta in. Krubban fylldes med mat till djuren och herdarna och fåren fick vara ute på ängen. Vi brukar träffas under adventstiden flera gånger och bygga upp krubban lite i taget och prata om julevangeliet och läsa sagor och adventsberättelser och sjunga sånger. Det var så fint att göra det när mina barn var små. Och nu är det så fint att få fortsätta med Alma och hennes lilla syster. Jag älskar verkligen adventstiden. Att tända ljusen ett i taget. Och att lite i taget förbereda inför julen. De 3 vise männen har placerats så långt österut som det går att komma i vårt hem. De rör sig sakta mot krubban och kommer att komma fram lagom till 13-helgen. Det är verkligen en rikedom att få ha barn nära. Jag är så tacksam för det. Och de där kvällarna när vi samlas runt matbordet allihopa och sitter länge och äter och pratar, barn och vuxna. De är så värdefulla. Efter maten flyttar vi oss till vardagsrummet, tänder ljus och läser och sjunger tillsammans. Precis som när mina barn var små. Tusen varma tack till dig som stöttar mitt arbete genom
patreon.com/SofiasTales. Nu finns många nya inlägg på sidan, bland annat recept på saffransbiscotti och kanelstjärnor. Ditt stöd innebär att jag kan fortsätta jobba med den här podden. Tack! A warm heartfelt thank you to you who are supporting my work through patreon.com/SofiasTales. There are many new posts out now, including recipes for saffron biscotti and cinnamon stars. Your support means I can continue working on this podcast. Thank you. Ett stort, varmt tack till Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yll och Tyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn. Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till yllotyll.com vet jag.